100 aktier på 2 minuter var. Aktie nummer 3. Saab! Saab består av 5 delar, men 4 stora. Nummer 1 är Aeronautics. Det här är flygplan och drönare. 25% av ordrarna. Sen har Dynamics. Det här är vapen. Framförallt vapen för att ta sönder pansarvagnar. 38% av ordrarna. Sen har Surveillance, bevakning. Där har de en stjärnprodukt som heter Giraff. 27% av ordrarna. Och sen har Kockums. Det här är ubåtar och annat. 9% av ordrarna. Okej, så här funkar det för Saab. Säg att det är ett land som klickar hem en ubåt på nätet för 3 miljarder kronor. Men allt det här betalas inte i förskott, utan man väntar på att den har byggts klart och levererats. Då kommer pengarna in till Saab och då räknas det som en försäljning. Men om man är riktigt smart, då kan man titta på ordrarna och kolla hur mycket de är. För om vi vet vad ordrarna är, då har vi en ganska god förutsättning för att veta vad försäljningen kommer bli i framtiden. Och med ordrar finns det 2 saker att hålla koll på. Orderingången, det är hur många nya ordrar som kommit in. Orderboken eller orderstocken, det är hur många ordrar finns det totalt. Och här ser vi ju Saabs orderbok och nu kan vi använda tipsen. För vi ser att ordrarna för 2025 är väldigt, väldigt stora. Så därför kan vi förutsätta att med hög sannolikhet kommer försäljningen stiga till nästa år 2025. Sen ser vi att orderboken avtar med åren, men kom ihåg, ordrarna fylls på lite hela tiden, så vi vet inte hur det kommer bli i framtiden. Och en fiffig grej, för att se de nya ordrarna, då kan man gå in på Saabs sida på Nordnet. Bland nyheter så kommer det pressmeddelanden hela tiden när de fått en större order. Vad händer i Saab just nu? Jo, man kommer ihåg affärsmodellen. Ordrar, bygg, försäljning. Men om inte byggbiten funkar spelar det ingen roll hur mycket order de tar, för det kommer inte bli någon försäljning utan att bygga dem. Därför expanderar man sina fabriker man har och anställer över 1600 nya medarbetare bara hittills i år. Sen har vi NATO-samarbetet. Med utökat samarbete så kan det bli mer försäljning för Saab inom NATO-länderna. Saab var aktie nummer 3 av 100. Kommentera nedan vilken aktie du vill ha som nummer 4. Och den här gången kommer vi lotta bland alla förslagen, så alla förslag har lika stor chans att komma med. Så följ oss, kommentera.